Hej och välkommen till fjärde avsnittet av Aktieskolan grundkurs. Nytt avsnitt kommer varje söndag klockan 18:00. Ifall du inte har sett de tidigare avsnitten, gör gärna det. Detta är nämligen en sammanhängande kurs. Idag ska jag prata om något riktigt intressant, nämligen inflation och ränta på ränta. Så att nu börjar vi gå in på lite svårare grejer. Inflation, vad är det för någonting? Många har säkert hört uttrycket och många vet säkert redan vad det här är för någonting. Men jag ska ändå gå igenom det. Inflation är kort sagt att varor generellt blir dyrare med tiden. Varor var billigare för 10 år sedan till exempel än vad de är idag. Och de kommer vara dyrare om ytterligare 10 år. Du fick helt enkelt mer för din hundralapp för 10 år sedan än vad du får idag. Och du kommer få mindre för din hundralapp om 10 år än vad du får idag. Det är det som är inflation. Motsatsen till inflation heter deflation. Och det innebär såklart att det är motsatta. Alltså att varor blir generellt billigare över tid. Och säg då att priset på en specifik vara skulle öka. Då är det inte någon inflation. Utan inflation är när det genomsnittliga priset på samtliga varor ökar. Riksbanken har inflationsmål som är 2% plus minus 1%. Och det är för att det har visat sig gynnsamt för vår samhällsekonomi att ha en inflation på den nivån. Sen så vissa år så är det högre inflation, vissa år är det lägre inflation. Men man siktar ändå mot 2%. Men det absolut mest intressanta tycker jag är med inflation när det handlar om privatekonomi, det är att om du inte placerar dina pengar i någonting som genererar avkastning så kommer faktiskt dina pengar att minska med tiden. Och det är helt enkelt för att du får mindre för dina pengar i framtiden än vad du får idag. Så att har du satt in 100 000 på ett konto där du inte får någon ränta eller avkastning, ja då kommer du få betydligt mindre för dem när du väl ska ta ut dem. Och de har helt enkelt minskat i värde. Så se till att placera dina pengar i någonting som genererar avkastning. Till exempel aktier eller fonder. Nu till ränta på ränta som är det absolut mest kraftfulla verktyget vi har på börsen. Och det bara finns där. Man behöver ingen kunskap för att utnyttja ränta på ränta utan det finns bara där och det gör sitt jobb. Och man bör verkligen se till att man utnyttjar det här till max. Och ränta på ränta innebär att din avkastning i pengar kommer öka för varje år du har dina pengar på börsen trots att du inte investerar mer pengar. Och ju längre tid du har dina pengar på börsen ju större kommer den här ränta på ränta-effekten att bli. Så att det är ju en av anledningarna varför det är otroligt viktigt att ha en lång tidshorisont för sitt sparande. För man vill verkligen komma åt den här ränta på ränta-effekten och låta den göra sitt jobb på så hög grad som möjligt. Jag tänkte köra ett litet exempel för jag tror att det är det lättaste sättet att lära sig vad ränta på ränta-effekten är för något. Jag kommer behöva tjuvkika lite här för att det är svårt att komma ihåg alla siffror i huvudet. Men säg att du investerar 1000 kronor i fonder eller aktier. De här fonderna eller aktierna ger 10% avkastning varje år i det här exemplet. Det är ju aldrig så i verkligheten att det ger exakt 10% varje år. Men i det här exemplet så är det så. I slutet av år 1 så kommer du ha 1100 kronor. Du har alltså gjort de här 10% i avkastning, 100 kronor. I slutet av år 2 så kommer du ha 1210 kronor. Så under det här året, alltså år 2, så har du tjänat 110 kronor istället för 100 kronor. Och det är på grund av ränta på ränta-effekten. Det är som att den här 100-lappen du tjänade under år 1, den ligger kvar och den får du också avkastning på. Så att 100 kronor har du fortfarande tjänat på den 1000-lappen du investerade. Och 10 kronor har du tjänat som avkastning på 100-lappen som ligger kvar. Som är avkastningen från år 1. Och spolar vi fram lite. I slutet av år 9 kommer du ha 2358 kronor på kontot.
Och i slutet av år 10 kommer du ha 2594 kronor. Så under år 10 har du alltså gjort en avkastning på 236 kronor. 100 kronor är fortfarande avkastning på den här 1000-lappen du investerade. Och 136 kronor är avkastning på din tidigare avkastning. Så nu börjar du helt enkelt tjäna mer pengar på din avkastning från de tidigare åren än på ditt investerade belopp. Och det är fascinerande. Om vi leker med tanken att du istället investerade 10 000 kronor, också med 10% avkastning om året, och att du låter de här jobba i totalt 50 år. Då kommer du ha nästan 1,2 miljoner efter 50 år. Och det är ju riktigt fascinerande vad 10 000 kan bli om man bara ger det lite tid. Och det visar ju verkligen den enorma effekten av ränta på ränta. Så sammanfattningsvis, ränta på ränta innebär att värdeökningen i din portfölj kommer öka exponentiellt. Din avkastning i pengar kommer helt enkelt öka ju längre tid du har dina aktier, alltså dina pengar på börsen. Och tittar man på hur det ser ut i ett diagram som jag visar här bredvid, då ser man att det nedre strecket som är nästan i botten, det är utan någon värdeökning. Du har alltså lagt dina pengar på ett sparkonto som inte har någon ränta till exempel. Det är värt, du har dina 10 000 50 år. De ökar inte. Och dessutom kommer inflationen in där, så att egentligen går de ju ner i värde. Och kollar man på den övre linjen så ser man att den går ganska vågrätt i början. Och sen så börjar den liksom, den börjar accelerera uppåt. Och det är det som är ränta på ränta-effekten. Hade man inte haft ränta på ränta-effekten utan man hade, säg att man hade tagit ut de här pengarna man tjänar varje år och börjat om på sitt startkapital. Så säg att du investerar 1000 kronor. I slutet av år 1 då så tar du ut de här 100 kronorna du gått i vinst med och börjar om på nytt. Ja, då hade linjen varit exakt likadan. Den hade gått upp på samma sätt kan man säga. Men med ränta på ränta-effekten, eftersom att du får avkastning på din tidigare avkastning, så kommer den accelerera och gå snabbare och snabbare uppåt. Det var allt jag hade komma med idag. Nästa vecka kommer vi gå in på nästa kapitel som är aktier. Kapitlet om aktier kommer vara indelad i 3 avsnitt. Och nästa vecka kommer jag att prata om det mest grundläggande. Vad är en aktie? Vad är det som styr aktiekursen? Och vad är aktiekurs ens för något? Och varför är det så att priset på aktien inte avgör hur billig den är? På hemsidan ekonomiskfrihetforalla.se finns den här kursen som bok för en billig peng. Så ifall du vill ha tillgång till hela kursen nu direkt, ifall du vill ha en bok som komplement eller ifall du vill stötta den här kursen, kika in på hemsidan. Jag vill också tipsa om Facebookgruppen som också heter Ekonomisk frihet för alla. Jag lägger en länk i beskrivningen. Där kan du delta i diskussioner och få tips från andra medlemmar. Och sist men inte minst, om du gillar den här videon, ge gärna en tummen upp och glöm inte att trycka på prenumerera så att du inte missar nästa avsnitt.